Alltså vi ser typ orange ut. Hej! Hej! Tja! Vi, vart är kameran? Är den där? Ja. Titta in i kameran nu. Hej kameran! Ja, fast jag är halv. Oj, fan. Vi ska dra... Jag fokuserar bara på dig själv. Förlåt då. Vi ska dra... Vi ska dra till Birsta och träffa Gabbe. Familjen Lindbom Gabbe. Jag vet inte om Sara är med också. Hur ska Gabbe kunna komma utan Sara? Ja, men jag vet inte om hon kommer vara med när vi träffar Gabbe. Hur som helst. Vi drar dit nu. Vi ses där. Hej då. Undrar om det där blir en snygg övergång. Vi ska leka lite idag. Men innan vi gör det. Onyttigt, onyttigt. För det får man för det är fredag idag. Fredagsgodis. Ah. Ge mig dina jalapenos då. Ja, här, ta den. Men, då tänker jag så här. Då kör vi dagens fråga nu. Vad är bäst? Burger King? Okej, du är inte med. Burger King, McDonald's eller Max? BK. Och så får ni säga vad ni tycker. Jag vet inte riktigt. BK, Burger King. Jag tycker att alla är bra på olika sätt, men måste jag säga någonting? Alltså, om jag ska ta ett ställe där jag... Om vi säger att jag fick välja en av de tre ställena och de andra ställena skulle försvinna för gott. Då skulle jag nog välja att ha kvar... Jag tror faktiskt jag skulle välja att ha kvar Max, tror jag. Alltså grejen är det att Burger Kings pommes är bäst. Deras burgare är helt fantastiska, men Max burgare är godare. Ja, och McDonald's är ju bra för att de är billigare. Men ja, Burger King, Max eller McDonald's. Skriv i kommentarerna. Vi ses när vi leker. Hej då! Nu är vi framme. Nu ska vi leka. Hej vloggen! Hej, hej Loktar. Hej. Nu är vi framme. Nu ska vi leka. Ja, nu ska se om vi hittar igen vår son också. Ja, det är det problemet då. Ja, han är inte längre bort än att han är här någonstans i krokarna. De försvinner väl lätt här inne. Det är ganska stort här. Ja. Det är ett av de bästa ställena också. Hej, hej. Hej, hej. Hej Zelda! Zelda! Hej! Hej! Hej hej! Hej hej! Ska du säga något? Ska du säga något till kameran? Jag tänker ta din telefon. Du pratar här nu. Hej! Du pratar annars. Ska du inte prata? Hej Hej! Hej Vincent! Jag kan faktiskt ta honom. Jag sa nej, men det sitter i. Jo, på med kopp och grejer. Lite kaffestund för morsen har glömt sig. Precis. Kaffestund har guld i mun. Nu säger jag som Whippet brukar göra. Tumma upp för starkare kaffe. Åh, oh, vad varmt! Man är ju kär i hon. Jag tror jag är helt nytt. Jag rekommenderar det. Det är riktigt, riktigt bra. Ja, men jag har sett att... Varför då? Anton vet inte riktigt vad han ska göra här inte. Vill du ha något att hålla i? Vem tusan var det där? Titta här då. Hålla nu. Nej. Inte nappen. Inte nappen. Nämen. Vill du ha babblar? Vill du ha babblar? Ska vi se om hon kan titta på den utan att det är någonting på, se om hon blir nöjd då. Vad gör de barnen?
Kul längre. Mm. Ja, säkert. Nu var det bra igen. Precis. Jag blev god och glad. Hej. Det är hardcore där. Det är då jag klättrar upp där. Hardcore. Klättra upp Anton. Men han kan ju inte gå upp härifrån. Nej, jag får gå upp. Nej, det tror jag faktiskt inte går. Anton, du glömde ge mig en avskedspuss. Du kommer ju dö nu. Ja, risken finns. Så, nu ska Anton ge sig ut här på en liten åktur också. Alltså gud. Kom igen nu, jag har gjort det. Kom igen nu. Jag kommer sakna min pojkvän då han är död. Kom nu Anton! Ska man ligga ner? Nej, åk nu, sitt upp! Herregud! Åk! Håll inte i dig! Släpp! Jag släpper snart! Kom igen! Det är läskigt! Det är så bra! Kom nu Anton! Åh, fy fan! Det gick bättre för dig än för Gabbe! Oh my fucking god! Var det hemskt? Oj! Det var så cool! Måste alltså, jag göra det? Ja. Alltså jag blev typ illamående. Det var jag som är höjdrädd! Alltså det är ju det som är det värsta när man sitter precis uppe på kanten där. Det är verkligen så här. Ja, det är just värst den där biten. Ja, men gud vad det kittlar i magen. Ja, men det är kul. Är det min tur nu? Tänk vad jag gör för er på YouTubes. Ja, nu är det fan din tur. Och jag är jättehöjdrädd. Men, ja, men sitt inte upp. Ligg typ ner när du gör det. Nu är det Sofies tur. För helvetes rutschkanan. Alltså den här rutschkanan är hemsk. Det är bara rakt ner. Rakt ner. Alltså lutningen är nästan obefintlig. Eller nej, tvärtom. Det är alltså, åh herregud. Alltså jag höll på att skita på mig. Hoppas inte du skadar dig. Hej, hej. Hej. Jag vet inte om jag vill. Tror jag att jag ska ligga ner? Tror jag inte. Det sa de vuxna här nere att jag skulle göra. Ja, jag hade gjort det. Jag vill ju komma ner. Jag fick inte om det där. Jag kommer dö Anton! Ja, jag vet! Nej, jag vet inte om jag pallar! Jo då! Nej, jag kan inte! Det är inte så farligt! Nej, jag kommer dö! Ja, men nej, kom igen nu! Kan ni visa mig hur det går till? Nej, ni får åka med mig! Woo! Det var ju inga problem! Vi bara kommer här till idag.
Om de kan så kan du med. Nej. Så farligt var det inte. Du kommer redan i nöden. Det är bara åk. Oj, oj. Nu ska Gabbe åka här också. Nej, jag åker först, det vill säga. Åk samtidigt. Vart fick du ont? Jag brände ryggen. Dröjade för kort. Dröjade långt upp. Åh, det är andra gången jag rinner med den här jävla. Jag får aldrig åka den där. Ser ut som du slog armen också. Nej, jag vill också åka, men jag kommer fastna i det här. Åh! Helt! Ja, jag vet, men nu blev det så där. Gick det bra? Det var hemskt. Men våga de här som är 9 och 10 år gamla, då vågar jag. Det var ju dock inte lika läskigt andra gången man gjorde det första gången. Hur känns det? Jag var ju tvungen att vara modig för barna. Jag gjorde hela det där. Ja, där kom jag allt också. Fyra bast liksom. Full fart. Ja, han ska åka igen. Jag är helt skakig. Det var kiklar i magen. Ja, det är det värsta jag har gjort i hela mitt liv, tror jag. Det känns som man faller rakt ner. Ja, jag visste det. Man så här bara. Men jag testade det där med utan bakåt. Ja. Jag tog till tröjan upp och ställt bak. Och såg det skoj. Jag har härdas lite grann. Om de inte vill vara med på YouTube. Nej, en av dem fick inte. Jag sa att vi håller på att försöka spela en YouTube-video. Bara, va? Är vi med på YouTube? Och jag bara, nej, vi klipper bort det. Jag bara, ja men jag får vara med. Om jag får inte, säger de. Och bara, ja men det spelar ingen roll om ni får eller inte. Ni har inte era föräldrar här och säger att det är okej. Så kan det gå. Ja. Oh, ja. Hopp, dags. Men gud, en gång till. Va? En gång till. Alltså, gör en volt. Det är nästan, va? Gör en volt. Aldrig lever. Du är flipp. Nej. Det där är vad jag vågar till. Jag kunde volta förut. Ska du också hoppa? Woo! Jag håller på att tappa håret. Nu ska Vincent också hoppa. Kan du göra volt om Vincent? Får du det? Ja då. Du är flipp! Aj! Helvete! Och det här? Ja, jag ser det. Så vacker. Du är alltid fin, Sofie. Åh, gud. Perfekt om ni skulle vara barnvakt någon gång. Eller bara skicka ner hit när någon gång. Wow! Coolt, Vincent! Woo! Det såg bättre ut i huvudet. I huvudet. Ja, men alltså i tanken. Oj, oj! Vilken kul bild, va? Så, nu ska vi göra oss i ordning. Jag hämtar ur honom. Finns det något mer roligt ni kan visa oss? Den där rutschkanan såg också lite läskig ut. Ja. Den där blev Vincent rädd när han åker. Man ser ögonen. Ja, åk då, Vincent. Woo! Var det roligt? Ja. Jag blev tillsagd att de fick sluta filmen. Nu ska Sofie åka vulkan. Så först ska hon och Vincent ta sig ända upp dit. Sen ska de åka lång rutschbanan ner. Jo. Nej. Inte. Aj.
Nej. Det gjorde för ont i fötterna på de där. Jaha. Oh, fötterna pallade inte. Det är inga barn längre så nu börjar det göra ont liksom. Ja. Nu ska Sofie åka dödens rutschkana. Och Vincent. Och Sara. Och där är en gabberon. Nu ska vi se här. Det är Vincent. Woop! Woohoo! Det går inte så fort när man är liten. Ja, det går så fort! Oj, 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 det går nästan för fort. Ser ut som vi kör i slow motion nu. Oh shit, jag tror att jag stannade kameran extremt mycket här. Skynda dig, Vince! Uh-oh! Kom nu, gubben! Uh-oh! Jag tror de här behöver bytas ut lite grann. Jag har svag känsla. Ja. Nu, en stopp. Sådär är det en sånt. Ser du det går för Sofie då? Det ser ut för Sofie, ja. Wee! Oj, oj, oj! Det går för fort, det går för fort! Kom igen nu Sofie, vi har inte hela dagen på oss. Det här var inte lika roligt. Jag vill åka den här vulkanen, ja. Aj, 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 aj. Det var inte så skönt att gå på det här. Det här var lite hårt.